den 8:e var kung av England 1509-1547. Han bråkade med påven, gick upp över 70 kilo och hade 6 fruar vars öden är förevigade i den praktiska minnesramsan. Skild, halshuggen, avled. Skild, halshuggen, överlevde. Tänk rubrikerna om skandalpress hade funnits då. The popular perception of Henry VIII, that he's a really horrible, tyrannical, cruel man who most people think kills all of his wives. To look at him and say, oh, fat old horrible man, is just too simplistic. Och det är helt fel. Vår tids drömprins är ingenting mot Henrik Tuppen Tudor, sin tids sexigaste man. Han kallades kristenhetens stiligaste härskare av den venetianska ambassadören. Han har en eldig kraft i blicken, utbrast Sir Thomas More. He was described as the best dressed sovereign in the world, the most attractive king who'd ever lived. Marie Antoinette var Frankrikes sista drottning. Från 1774 fram till 1792, då revolutionen störtade kungahuset och hon blev halshuggen. Hon är berömd för 4 ord. Låt dem äta bakelser, som hon ska ha sagt när hon fick veta att folket inte hade bröd. The popular perception of Marie Antoinette is the cake queen. Let them eat cake. Ridiculous, frivolous, extravagant. Sa hon det verkligen? Var hon likgiltig för fattigdom? Nej, men uttrycket bet sig fast ändå. Whilst there's no evidence at all that Marie Antoinette ever said, let them eat cake. Everything about how she acts suggests that's what she believes. This is very much how people think of her, a careless, idle creature who cared nothing for the people over whom she supposedly ruled. Hon trivdes med det goda livet. Hon hade ett privat slott för pyjamaspartyn med tjejkompisarna. Ett diamantband värt 40 miljoner kronor, plus ett till likadant. 200 nya par skor varje år och lassvis med klänningar för hundratusentals kronor styck. Kejsar Caligula var en riktigt obehaglig typ. He's a byword for cruelty and sexual depravity. Hans betyg är rena skräckfilmen. Sadist. He amuses himself by having high-ranking people tortured to death. He's stealing the senators' wives and having sex with them in the middle of the banquets. Well, the name Caligula brings to mind a kind of insane behavior that's totally out of control. Pervers. He is supposed to have had incestuous relationships with his sisters. Mördare. He kills indiscriminately. Pretty sick stuff. He's not valuing human life. Och knäppskalle. Han äter middag med Incitatus, sin häst. Den hade en egen servis och ett lyxigt marmorstall med en elfenbenskrubba. One of the craziest emperors of all time.